Men vad fan är det här nu då? Den här vagnen går ju inte att åka. Den är alldeles sned. Trött jag blir. Putta bort den här jävla vagnen nu. Hej då. Jag orkar inte du lyfta heller. Hopefully that's it. Wait, I meant my left. Fucking idiot. Keep going. We're so close. Just a little to the left. Ja, min eller din. Nu flyttar han inte mer. Yeah, that's it. Here we go. Nej, inte riktigt än. Du får fan vänta. Jävla pissunge. Jag vill titta runt lite.